det hjälper ju inte att bara söka om man inte samtidigt klarar av att hitta trovärdiga källor och dra korrekta slutsatser av det som man hittar. Förmågan att använda medier och informationskanaler på ett meningsfullt sätt har faktiskt utvecklats till en form av överlevnadsfärdigheter, survival skills, och också till en förutsättning för hög utbildningskvalitet. Det handlar om media- och informationskunnighet. FN:s organisation för utbildning, vetenskap och kultur, UNESCO, använder media- och informationskunnighet som ett samlingsbegrepp för ett antal kompetenser rörande medier, information, internet, datorer, digitala medier, film, tv, reklam och spel. Vi lever ju i ett ständigt växande flöde av data, bilder och all slags information. Information är ju inget nytt i sig. Det har ju funnits i alla tider. Det som är nytt är de enorma mängderna och framförallt skulle jag vilja säga den snabba spridningen också och inte minst av icke-källgranskat material. Varför är MIK viktigt? Ja, inom FN-systemet så har ju MIK, media- och informationskunnighet, en mycket stark koppling till de mänskliga och medborgerliga fri- och rättigheterna. Det är en stor demokratifråga helt enkelt. Men tillgången till teknologi och till enorma mängder information skapar ju inte i sig mer informerade användare eller medborgare. Information är bara möjlig kunskap egentligen. För att man ska kunna ta den till sig så måste man kunna tolka, värdera, jämföra, sätta den i relation till annan kunskap. Förr så hade ju lärare, bibliotekarier, journalister, redaktörer och andra yrkesgrupper i samhället en funktion som ett slags filter mellan medier och människor. Men idag så har den rollen i viss mån övertagits av programmerarna med deras algoritmer som på sätt och vis formar den lins genom vilken jag ser när jag söker min information. Och är jag inte medveten om det här, då riskerar jag att så småningom hamna i den så kallade filterbubblan. Där jag ständigt får bekräftelse på mina egna åsikter och min egen världsbild. Relevans är ju inte synonymt med bekräftelse. Och därför är det så viktigt att varje människa kan fungera som sitt eget filter. Medie- och informationskunnighet sammanför två avgränsande områden. Mediekunnighet och informationskunnighet. Medan informationskunnighet tar sin utgångspunkt i den informationssökande människan har mediekunnighet traditionellt sett haft större fokus på mediernas betydelse för ett demokratiskt samhälle och på hur medieindustrin är organiserad. Det UNESCO tagit fasta på är att betydelserna av de två olika synsätten förs samman under ett och samma begrepp. För vem är MIK viktigt? Ja, i FN-systemet så betraktas ju förmågan att tolka, värdera, jämföra, använda och inte minst producera och inte bara konsumera information som en av 2000-talets nyckelfärdigheter. Och här finns det en stark koppling till det livslånga lärandet. I alla skeden av livet så behöver man kunna behärska sökprocessen som underlag för viktiga beslut och värderingar. Vi talar ofta om mediekunskap, mediepedagogik, informationskunskap, IKT, digital kompetens och informationskompetens. Varför behöver vi egentligen ett nytt begrepp? Ja, de här begreppen som du nämner används ofta för samma saker. Och den stora fördelen med att samla alla de här termerna som är i omlopp under ett enda paraply är att det bäddar för en större förståelse för saken som sådan i dialogen med användare, med beslutsfattare
och i det nödvändiga samarbetet med andra huvudaktörer. Om vi tittar på mikekologin kan vi se att medie- och informationskunnighet är ett paraplybegrepp som innefattar en mängd olika perspektiv och ingångar. Vi har till exempel reklam, digital, information och nyhetskunnighet. Gemensamt är att det handlar om färdigheter som bygger på kunskapssökande och förmåga att använda medier och informationskanaler på ett meningsfullt sätt. Hur skulle man praktiskt kunna arbeta med MIK? Ja, först vill jag säga att man kan arbeta på många sätt med MIK och det beror naturligtvis på ämnestraditioner och andra ämnesspecifika förutsättningar. Men om jag ska ta ett väldigt enkelt och konkret exempel så kan vi ta reklamkunnighet i MIK-ekologin. Reklam har ju alla ett förhållande till och att lära sig känna igen, förstå och analysera reklam kan vara ett effektivt sätt att träna sitt kritiska seende och sitt kritiska tänkande. Har informationsflödet peakat? Den frågan tror jag ingen kan svara på. Det enda som är säkert det är att förmågan att hantera de här enorma mängderna och att navigera i informationshavet kommer är och förbli en nyckelfärdighet. Är det svårare att få den hela sanna bilden idag? Ja, det är det absolut. Vi konfronteras ju dagligen och stundligen med en uppsjö av information, ställs inför en mångfald av val och avvägningar som vi ska göra. Gamla begrepp, gamla sanningar och regelverk gäller inte längre eller måste omprövas. Hur tror du att det kommer se ut i framtiden? Ja, framtidens utmaning, stora utmaning är redan här. Det gäller att minimera riskerna och maximera möjligheterna med ett fritt internet. Någon har sagt att internet är den enskilt största källan till okunskap som mänskligheten någonsin frambringat, men det är samtidigt den enskilt största elimineraren av samma okunskap. Och det är återigen vår förmåga att filtrera som förstärker den positiva aspekten. Och MIK, medie, utbildning i medie- och informationskunnighet är det instrument som vi har till vårt förfogande för att utbilda våra elever, studenter och doktorander till självständiga informationssökare och tänkare.